Hoppas. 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 Sova. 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 Ha. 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 Vilja. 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 Vatten. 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 I. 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 Arg. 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 Volleyboll. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Våt. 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 Hoppas. Hoppas. Sova. Sova. Ha. Ha. Vilja. Vilja. Vatten. Vatten. I. I. Arg. Arg. Volleyboll. Volleyboll. Kolla på. Kolla på. Våt. Våt. Sluta. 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 Mycket. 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 Ensam. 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 Brandman. Brandman. Brandman.
Brandman. Prova. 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 Tillsammans. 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 Lektion. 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 Minne. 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 Baseball. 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 Tillbaka. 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 Sluta. Sluta. Mycket. Mycket. Ensam. Ensam. Brandman. Brandman. Prova. Prova. Tillsammans. Tillsammans. Lektion. Lektion. Minne. Minne. Baseball. Baseball. Tillbaka. Tillbaka. Hungrig. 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 Kall. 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 Dal. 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 Runda. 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 Växla. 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 Läkare. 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 Mot. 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 Törstig. Törstig.
Törstig. Törstig. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Socker. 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 Hungrig. Hungrig. Kall. Kall. Dal. Dal. Runda. Runda. Växla. Växla. Läkare. Läkare. Mot. Mot. Törstig. Törstig. Koka upp. Koka upp. Socker. Socker. Hacka. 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 Godis. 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 Häftigt. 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 Sjuk. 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 Peppar. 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 Vän. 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 Kniv. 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 Ön. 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 Orm. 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 Leende. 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 Hacka. Hacka. Godis. Godis. Häftigt.
Häftigt. Sjuk. Sjuk. Peppar. Peppar. Vän. Vän. Kniv. Kniv. Ön. Ön. Orm. Orm. Leende. Leende. Frånvarande. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Fröken. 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 Hitta. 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 Passera. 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 Byta. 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 Sylt. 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 Rädsla. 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 Sitta. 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 Slips. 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 Frånvarande. Frånvarande. Känna till. Känna till. Fröken. Fröken. Hitta. Hitta. Passera. Passera. Byta. Byta. Sylt. Sylt. Rädsla. Rädsla. Sitta. Sitta. Slips. Slips.
Get. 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 Snabb. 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 Myra. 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 Steka. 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 Äta. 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 Delfin. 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 Tryck. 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 Meddelande. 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 Resten. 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 Frukost. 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 Get. Get. Snabb. Snabb. Myra. Myra. Steka. Steka. Äta. Äta. Delfin. Delfin. Tryck. Tryck. Meddelande. Meddelande. Resten. Resten. Frukost. Frukost. Tidigt. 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 Växa. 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 Familj. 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 Ton. Ton. Ton.
ton tvätta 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 mygga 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 post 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 nacke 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 äpple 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 använda sig av använda sig av använda sig av använda sig av tidigt tidigt växa växa familj familj ton ton tvätta tvätta mygga mygga post post nacke nacke äpple äpple använda sig av använda sig av blåsa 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 kärlek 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 svår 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 knä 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 lilla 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 björn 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 ring upp ring upp ring upp ring upp öra öra
Ora. Ora. Gris. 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 Färsk. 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 Blåsa. Blåsa. Kärlek. Kärlek. Svår. Svår. Knä. Knä. Lilla. Lilla. Björn. Björn. Ring upp. Ring upp. Öra. Öra. Gris. Gris. Färsk. Färsk. Gå. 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 Skriva. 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 Efter. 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 Ris. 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 Sköldpadda. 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 Hård. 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 Farfar. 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 Fabrik. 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 Sälja. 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 Göra. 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 Gå. Gå. Skriva. Skriva. Efter.
Efter. Ris. Ris. Sköldpadda. Sköldpadda. Hård. Hård. Farfar. Farfar. Fabrik. Fabrik. Sälja. Sälja. Göra. Göra. Glädje. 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 Skratt. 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 Skicka. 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 Gå. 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 Dö. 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 Bröst. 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 Oroa. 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 Anka. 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 Bra. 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 Moster. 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 Glädje. Glädje. Skratt. Skratt. Skicka. Skicka. Gå. Gå. Dö. Dö. Bröst. Bröst. Oroa. Oroa. Anka. Anka. Bra. Bra. Moster. Moster.
Förstå. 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 Rösta. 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 Hemlighet. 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 Dra. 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 Måla. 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 Höger. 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 Ful. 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 Promenad. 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 Anlända. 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 Blod. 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 Förstå. Förstå. Rösta. Rösta. Hemlighet. Hemlighet. Dra. Dra. Måla. Måla. Höger. Höger. Ful. Ful. Promenad. Promenad. Anlända. Anlända. Blod. Blod. Skal. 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 Klar. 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 Beröm. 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 Tandläkare. Tandläkare. Tandläkare.
Tandläkare. Hata. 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 Groda. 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 Katt. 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 Låna. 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 Molning. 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 Behöver. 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 Skal. Skal. Klar. Klar. Beröm. Beröm. Tandläkare. Tandläkare. Hata. Hata. Groda. Groda. Katt. Katt. Låna. Låna. Molning. Molning. Behöver. Behöver. Stå. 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 Prata. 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 Bra. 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 Äta. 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 Mynt. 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 Måltid. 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 Bära. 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 Farbror. Farbror.
Farbror. Farbror. Resa. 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 Schema. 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 Stå. Stå. Prata. Prata. Bra. Bra. Äta. Äta. Mynt. Mynt. Måltid. Måltid. Bära. Bära. Farbror. Farbror. Resa. Resa. Schema. Schema. Hoppa. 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 Stövlar. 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 Bok. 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 Mormor. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Potatis. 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 Fot. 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 Baka. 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 Anteckningsbok. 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 Ägg. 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 Hoppa. Hoppa. Stövlar. Stövlar. Bok.
Bok. Mormor. Mormor. Skaffa sig. Skaffa sig. Potatis. Potatis. Fot. Fot. Baka. Baka. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Ägg. Ägg. Innan. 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 Väder. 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 Muskel. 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 Rena. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Svag. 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 Lejon. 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 Ut. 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 Hög. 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 Galen. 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 Innan. Innan. Väder. Väder. Muskel. Muskel. Rena. Rena. Lära sig. Lära sig. Svag. Svag. Lejon. Lejon. Ut. Ut. Hög. Hög. Galen. Galen.
mor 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 spela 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 skrika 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 hjälp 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 håll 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 brun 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 på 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 stol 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 sätta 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 små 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 mor mor spela spela skrika skrika hjälp hjälp håll håll brun brun på på stol stol sätta sätta små små fånga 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 ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig springa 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 hund hund hund
Hund. Bära. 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 Köpa. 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 Kör. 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 Hud. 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 Träffa. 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 Smutsig. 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 Fånga. Fånga. Ha på sig. Ha på sig. Springa. Springa. Hund. Hund. Bära. Bära. Köpa. Köpa. Kör. Kör. Hud. Hud. Träffa. Träffa. Smutsig. Smutsig. Klassrum. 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 Kontanter. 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 Rök. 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 Ringa. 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 Fråga. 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 Barberar. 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 Fisk. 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 Komma. Komma.
Komma. Komma. Bomba. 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 Jaga. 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 Klassrum. Klassrum. Kontanter. Kontanter. Rök. Rök. Ringa. Ringa. Fråga. Fråga. Barberar. Barberar. Fisk. Fisk. Komma. Komma. Bomba. Bomba. Jaga. Jaga. Stolthet. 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 Skede. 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 Betala. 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 Vakt. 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 Polis. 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 Ben. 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 Falla. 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 Vild. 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 Gammal. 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 Vegetabiliska. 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 Stolthet. Stolthet. Skede. Skede. Betala.
Betala. Vakt. Vakt. Polis. Polis. Ben. Ben. Falla. Falla. Vild. Vild. Gammal. Gammal. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Sjuksköterska. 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 Fattig. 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 Examen. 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 Enorm. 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 Både. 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 Strumpor. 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 Öga. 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 Väska. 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 Se. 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 Arm. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Fattig. Fattig. Examen. Examen. Enorm. Enorm. Både. Både. Strumpor. Strumpor. Öga. Öga. Väska. Väska. Se. Se. Arm. Arm.
Lätt. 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 Mänsklig. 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 Flyga. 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 Linjal. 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 Skjorta. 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 Tacka. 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 Igen. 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 Lång. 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 Middag. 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 Ljuv. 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 Lätt. Lätt. Mänsklig. Mänsklig. Flyga. Flyga. Linjal. Linjal. Skjorta. Skjorta. Tacka. Tacka. Igen. Igen. Lång. Lång. Middag. Middag. Ljuv. Ljuv. Nötkött. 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 Besök. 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 Fläsk. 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 Studie. Studie. Studie.
Studie. Kvinna. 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 Plocka. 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 Svart. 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 Ledsen. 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 Golv. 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 Ansikte. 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 Nötkött. Nötkött. Besök. Besök. Fläsk. Fläsk. Studie. Studie. Kvinna. Kvinna. Plocka. Plocka. Svart. Svart. Ledsen. Ledsen. Golv. Golv. Ansikte. Ansikte. Kropp. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tå. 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 B. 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 Trädgård. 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 Skog. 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 Näsa. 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 Sax. Sax.
sax sax stor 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 armbåge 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 kropp kropp tycka om tå tå b b trädgård trädgård skog skog näsa näsa sax sax stor stor armbåge armbåge penna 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 njut av njut av njut av njut av jacka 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 borsta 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 ner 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 lim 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 tallrik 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 låg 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 suddgummi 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 förmögenhet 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 penna penna njut av jacka
Jacka. Borsta. Borsta. Ner. Ner. Lim. Lim. Tallrik. Tallrik. Låg. Låg. Suddgummi. Suddgummi. Förmögenhet. Förmögenhet. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Kock. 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 Dröm. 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 Ursäkt. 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 Dansa. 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 Kontrollera. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Studerande. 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 Avsluta. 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 Söt. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Kock. Kock. Dröm. Dröm. Ursäkt. Ursäkt. Dansa. Dansa. Kontrollera. Kontrollera. Ha sönder. Ha sönder. Studerande. Studerande. Avsluta. Avsluta. Söt. Söt.
Färra. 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 Mage. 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 Fotboll. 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 Axel. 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 Fylla. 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 Elefant. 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 Chef. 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 Mus. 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 Grön. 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 Fjäril. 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 Skära. Skära. Mage. Mage. Fotboll. Fotboll. Axel. Axel. Fylla. Fylla. Elefant. Elefant. Chef. Chef. Mus. Mus. Grön. Grön. Fjäril. Fjäril. Kök. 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 Brorsan. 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 Smörgås. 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 Tala. Tala. Tala.
Tala. Cykel. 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 Nu. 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 Bröd. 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 Dålig. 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 Modig. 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 Tunn. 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 Kök. Kök. Brorsan. Brorsan. Smörgås. Smörgås. Tala. Tala. Cykel. Cykel. Nu. Nu. Bröd. Bröd. Dålig. Dålig. Modig. Modig. Tunn. Tunn. Lögn. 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 Så. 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 Gym. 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 Seger. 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 Tand. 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 Mat. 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 Sjunga. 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 Blåsigt. Blåsigt.
Blåsigt. Blåsigt. Byxor. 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 Tå. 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 Lögn. Lögn. Så. Så. Gym. Gym. Seger. Seger. Tand. Tand. Mat. Mat. Sjunga. Sjunga. Blåsigt. Blåsigt. Byxor. Byxor. Tå. Tå. Av. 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 Räkna. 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 Skrivbord. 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 Fängelse. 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 Lära. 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 Vänta. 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 Hjälte. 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 Göra. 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 Samla. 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 Snabbt. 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 Av. Av. Räkna. Räkna. Skrivbord.
Skrivbord. Fängelse. Fängelse. Lära. Lära. Vänta. Vänta. Hjälte. Hjälte. Göra. Göra. Samla. Samla. Snabbt. Snabbt. Dryck. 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 Dörr. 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 Botten. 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 Hål. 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 Tjock. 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 Lyssna. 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 Kyckling. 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 Färg. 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 Levande. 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 Ny. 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 Dryck. Dryck. Dörr. Dörr. Botten. Botten. Hål. Hål. Tjock. Tjock. Lyssna. Lyssna. Kyckling. Kyckling. Färg. Färg. Levande. Levande. Ny. Ny.
Säga. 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 Inbjudan. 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 Bro. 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 Steg. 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 Jobb. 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 Gråta. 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 Klocka. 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 Tärningar. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Billig. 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 Säga. Säga. Inbjudan. Inbjudan. Bro. Bro. Steg. Steg. Jobb. Jobb. Gråta. Gråta. Klocka. Klocka. Tärningar. Tärningar. Tvärs över. Tvärs över. Billig. Billig. Hatt. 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 Kläder. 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 Blomma. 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 Läsa. Läsa. Läsa.
Läsa. Kanin. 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 Dyr. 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 Sväng. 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 Kort. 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 Stark. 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 Bild. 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 Kläder. Kläder. Blomma. Blomma. Läsa. Läsa. Kanin. Kanin. Dyr. Dyr. Sväng. Sväng. Kort. Kort. Stark. Stark. Bild. Bild. Bakom. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gaffel. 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 Häst. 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 Gruta. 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 Tumme. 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 Torr. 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 Dotter. Dotter.
dotter, dotter, kust, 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 drake, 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 bakom, bakom, gifta sig, gifta sig, gaffel, gaffel, häst, häst, gruta, gruta, tumme, tumme, torr, torr, dotter, dotter, kust, kust, drake, drake, runt, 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 tror, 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 får, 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 grå, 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 blå, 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 ha kvar, ha kvar, ha kvar, ha kvar, förlåt, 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 punkt, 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 varm, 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 läsa, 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 runt, runt, tror, tror, får,
får gråa gråa blå blå ha kvar ha kvar förlåt förlåt punkt punkt varm varm läsa läsa simma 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 mun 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 lärare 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 älskling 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 mjölk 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 sur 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 långsam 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 räv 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 leva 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 par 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 simma simma mun mun lärare lärare älskling älskling mjölk mjölk sur sur långsam långsam räv räv leva leva par par
gul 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 bakåt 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 ung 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 närvarande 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 kjol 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 Följ. Ge. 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 Flytta. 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 Djur. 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 Döda. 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 Gul. Gul. Bakåt. Bakåt. Ung. Ung. Närvarande. Närvarande. Kjol. Kjol. Följ. Följ. Ge. Ge. Flytta. Flytta. Djur. Djur. Döda. Döda.